Det är intressant att se den här effekten när ljuset tonas ner bara lite grann, så kommuniceras det som en signal att nu ska man vara tyst. Då är det dags för akt 2. Och det börjar vi. Jag ska först säga att vi har en hashtag. Hashtag MSM Boras. Och använd den gärna för att ta upp frågor som kommer fram när ni lyssnar på vår nästa talare. Och vår nästa talare är en av de här personerna som egentligen inte behöver någon presentation. Han har ju varit partiledare för Kristdemokraterna i 11 år. Ja. Socialminister i 9 år. 8. 8. 8 och ett halvt är det, va? Vi har 4-åriga mandatperioder. 2 × 4 = 8. Ja, okej. Okay. Får ge mig det. Ja. Och riksdagsledamot i 24 år. Ja. Inte dåligt det. Men nu släpper han allt det här och twittrar loss. Och kommer ge oss 12. Jag hade bara 5. Här kommer 12. Göran Hägglund. Ja. Tack för det. Jag sa ju tidigare att det var kul att med så många som samlas för att intressera sig för det här. Jag har ytterligare en sån här historia från riksdagen där det var en bänkkamrat till mig som inledde ett anförande så här ungefär att: herr talman, jag måste bekänna att det känns lite märkligt att just inför den här kammaren påbörja ett anförande om problemen med överbefolkningen i världen. Och ni fattar varför, för ni är en begåvad publik här. Jag tänkte göra så här att jag pratar lite grann om hur jag upplever Twitter, vad som är fördelar, nackdelar, sånt som gör att jag håller på efter ganska många år och tycker att det är vanvettigt roligt och ägnar en hel del tid åt den kanalen varje dag. Sen tänkte jag ta några bilder som innehåller, som ni ser, 12 råd i ganska rask takt. Och sen några exempel, eller åtminstone ett par exempel som kanske skulle kunna illustrera de där råden. Jag tänker mig egentligen Twitter som ett oändligt stort och oändligt långt mingelparty. Där väldigt många människor samlas för att kommunicera med varandra kortare eller längre tid. Där på det här party så kan man i ett hörn se en nyhetsleverantör som fyller flödet, ordflödet i den här lokalen med senaste nytt. Precis vad som händer just nu på den politiska arenan eller vid en brottsplats eller på en idrottsplats någonstans i Sverige. Där ser vi referenterna, där ser vi kommentatorerna och de som analyserar det som sker. Man står där och pratar och berättar och kommunicerar med varandra. Där viskar en nörd i ett hörn med intresse för personer med intresse för, låt oss säga, indonesiska insekter ut de senaste vetenskapliga rönen. Och också där samlas några personer för att lyssna, prata, fråga, diskutera. En plats för alla. Där hittar man en drama queen som av uppmärksamhetstörst blir en uthållig misstolkare av allt och alla som meddelas i lokalen. En som skriker och skränar och försvårar samtal i det här rummet. Där finns det några av partikvarteret utsända minglare som tröttar ut omgivningen genom att ständigt förse oss med förutsägbara lovsånger till just deras stora ledare. Alla finns på det här mingelpartiet och kommunicerar med varandra. En del är bara intresserade av att berätta. Andra är intresserade av din historia och ställer frågor och pratar. Och genom att vinna sympati så blir de en intressant samtalspartner om någonting som ni båda vill samtala. Alla är där. Det finns förstås på det här partiet en hel del företeelser som inte är så roliga.
Där finns ett flockbeteende som innebär att alla samlas, inte alla, men väldigt många samlas för att sparka på den som ligger i ett rum lite längre in. Och som ägnar sig åt att orimligt upphöja den som råkar ha medvind just nu. Det finns också på Twitter. Det är sällan den klokaste, den som beskriver saker och ting med den komplexitet som det har i en fråga som upplevs som bäst. Utan den som hyllas mest på det här minglet är de som tänker svartvitt och som är tvärsäkra istället för nyanserade. Det är också en dålig sak med Twitter. Men med det här sagt, idag är inte Twitter bara ett medel för att berätta vad man gör eller vad man äter, vad man har på tallriken, utan det är faktiskt, för att ta till med någonting högstämt, det är ett väldigt bra verktyg för demokrati. Twitter är ett fantastiskt mingel där vem som helst har möjlighet att få prata med vem som helst om nästan vad som helst. Det snacket bidrar till ökad kunskap, att vi lär oss någonting mer, att vi lär oss att förstå andra människor lite bättre än vad vi gjorde igår. Twitter ger oss var och en möjlighet att sätta direkt till människor vår egen bild av vad som håller på att hända eller vad vi tycker eller tänker. Att ge våra bästa argument för någonting som vi brinner för. Synpunkter som annars kanske inte kommer fram överhuvudtaget. Och det här är viktigt med den platsen. Sammantaget så bidrar Twitter till en samhällelig dialog. En möjlighet för oss som är politiker, eller ska jag säga er som är politiker i lokalen, att prata mellan väljare och valda. Och kommunicera på ett sätt som kanske inte har skett sedan bygdegårdarnas och Folkets hus-periodens storhetstid. Då människor möttes för att samtala om komplexa frågor. Nu kan vi göra det via sociala medier. Twitter och andra former av sociala medier bidrar när den är som bäst till att hålla demokratin i god form. Den sänker trösklar mellan människor. Vem som helst kan följa makthavares göranden och låtanden. Det minskar avståndet mellan oss som människor. Det gör det möjligt att lära känna varandras tankegångar. Att förändra andras tankevärld, intressen och bevekelsegrunder. Att samtala, att utbyta erfarenheter, att lära oss mer av varandra. Det som är en av Twitters styrkor, eller begränsningar ska vi säga först, det är ju det fåtaliga antalet tecken som är tillåtna. 140 tecken, det är ju inte mycket. Vad får man sagt där? Och det heter ju i andra sammanhang att i begränsningen så visar sig mästaren. För det är ju först när vi anstränger oss för att krympa budskapet till det allra mest nödvändiga som det blir riktigt, riktigt tydligt. När vi lägger in en massa reservationer och bäddar in texten i för många ord så går själva poängen ofta, inte alltid, men ofta förlorad. Där finns, alltså svagheten är på något sätt också en styrka. Twitter har fått ett enormt genomslag och är idag för många av oss inte bara en social mediekanal utan kanske den viktigaste nyhetsförmedlaren som vi har. Där hittar vi kommentarer och analyser, genomtänkta som genomkorkade. Allt finns där. Men för min del så är det idag så att Twitter är den viktigaste nyhetsförmedlaren till mig. Det är där jag får reda på det allra mesta av det som händer. Det är där jag läser eller lyssnar på Ekots inslag. Det är där jag läser DN Debatt. Det är där jag redan ikväll kommer att läsa Svenska Dagbladets ledare som finns i papperstidningen imorgon. Det är där som jag får del av diskussioner mellan människor med väldigt starka och olika uppfattningar och får klart för mig var skiljelinjen går och det berikar mig. Twitter har en viktig roll som
nyhetsförmedlare, som temperaturmätare och för att inhämta analyser och kommentarer. Det har ju funnits en tid för väldigt länge sedan när kommunikationen mellan väljare och valda skedde i mötesrum. Det sattes upp en affisch på en anslagstavla att kom och lyssna på politikern X i lokalen Y på torsdag. Och så släpade sig några människor till den där lokalen och så hölls det ett anförande. Det ställdes frågor, man diskuterade, man lärde sig någonting. Det där är ju inte riktigt lika aktuellt överallt idag, va? Det är inte många som går på den typen av möten, och de som går borde i regel genomgå någon längre undersökning. Visar sig vara en erfarenhet av besök på många och liknande typens tillställningar hos andra partier förstås. Men så, alltså, partierna har fått svårare att liksom samla folk till de här tillställningarna. Det är ju inte det att partierna inte vill ha de här mötena. Man vill ha mötena. Man vill diskutera med människor. Man vill att människor involveras. Man vill höja kunskapsnivån. Man vill att människor ska engagera sig för att kanalisera sitt engagemang. Så är det ju. Men de här gamla formerna duger inte riktigt. Sociala medier är inte svaret på alla de här frågorna, men det är ett litet bidrag som gör att den som sitter i Hössna just nu kan skicka en fråga till vem som helst av er och ställa en fråga. Eller personen kan sitta i Polen eller i Kina och diskutera med er om någonting. Man kan hitta människor som man kan bolla med, som man kanske aldrig hade träffat annars. I detta finns någonting alldeles fantastiskt. Det minskar avståndet mellan väljare och valda. Och i politiken så är varje sånt bidrag någonting som är otroligt betydelsefullt. Jag tycker att det är alldeles fantastiskt att bo i ett land där vem som helst kan ställa en fråga till sin riksdagsledamot från Södra Älvsborgs län. Eller som kan ställa en fråga till inrikesministern för att diskutera den senaste utvecklingen när det handlar om IS-krigare eller sådana som kommer från Sverige och engagerar sig där. Eller vad det nu kan vara. Jag tycker att det är någonting suveränt. Någonting som kortar avståndet mellan människor och som bidrar till att göra vårt land bättre att leva i. Och Twitter och sociala medier i övrigt bidrar till den formen. Jag tror att det är väldigt viktigt att många politiker är aktiva på den här arenan. Och de här råden som jag har skrivit ner, de har jag egentligen mest gjort kanske kanske inte speciellt med politiker som målgrupp, utan det kan gälla personer var man än finns egentligen, och särskilt om man drivs av någon idé eller tanke. Och det gör ju alla förstås här. Men några enkla, och jag tar det här otroligt snabbt, inte fördjupa mig inte så mycket i detta. Men jag tror att det är klokt för den som inte har börjat än, eller om man har börjat och känner sig lite tafatt, backa hem lite grann och så börja igen och fundera på: vad är syftet för mig att finnas på den här arenan? Varför ger jag mig in på det här jättelika minglet? Vad vill jag få ut för egen del, och vad vill jag ge till de andra som finns i lokalen? Tänk igenom det. Det kommer att underlätta lite grann när du bestämmer vad du ska kommunicera, hur du ska kommunicera. Du kan ju ha som enda idé att bara följa flödet för att ta reda på vad som händer i nyhetskanaler. Och det är all right. Men vill man göra något mer, få ut ett budskap, ladda sitt varumärke, vare sig det är personligt eller för den firma jag arbetar i, eller den förening jag är engagerad i, eller för den högskola som jag går på, så kan man göra det. Hur ska jag interagera med andra och debattera med andra? Jag tror att det är bra att man inte skriver ner, behöver man nödvändigtvis inte göra, men att man åtminstone har en tanke för sin egen del. Varför går jag på det här minglet, och hur tänker jag mig att uppträda? Det är bra för övrigt också när det gäller riktiga mingel att man tänker så innan. Annars kan det bli väldigt besvärligt. Det här gäller också riktiga mingel. Tänk igenom var dina gränser ska gå.
Men det gäller också här att fundera ut vad vill jag ha för profil? Var drar jag gränsen för det privata som jag lägger ut? Vill jag vara en sån som lägger ut bilder på varje tallrik jag får framför nosen? Eller vill jag inte det? Vill jag berätta om mina barn eller talar jag bara om mig själv? Var drar jag gränsen? Och hur tänker jag mig att agera när det kommer olika typer av påhopp eller angrepp? För det kommer på var och en. Är det så att jag drar mig tillbaka, att jag inte besvarar, eller att jag biter ifrån eller liksom klipper det här i ett väldigt tidigt skede? Om det är så att man nu har bestämt sig för att det här vill jag göra, så är det ju bara att göra det. Och man måste ju, precis som i andra sammanhang, så när man går in på det här minglet, att man börjar med någon. Man kan ju inte liksom bli kompis med alla hundratals personer som är samlade på det här minglet som vi tänker oss. Utan vi börjar i lilla. Vi följer och knyter an till en eller några personer som vi redan känner eller möjligen känner till. Och sen så börjar vi att kommunicera med andra. Sätt igång. Ägna en liten stund varje kväll vid en tid som passar just dig. Va? Var aktiv med inlägg och kommentarer. Man kan vara en iakttagare, och det är helt all right att vara det, som sagt var. Men det blir ju mer spännande. Man får ut mer själv och man kan bidra mer om man har den här kommunikationen med omgivningen. Det finns ju ett skäl till att det kallas sociala medier. Det heter inte asociala medier, utan sociala medier. Och det beror ju på att vi ska interagera med andra. Man övervägde det andra också, men tyckte det var en ganska dålig idé. Och Borås Tidning kommer ju ut regelbundet, nästan varenda dag. Och det gör ju för att folk förväntar sig. Och då saknar vi Borås Tidning när den inte kommer. Jag är ingen läsare av Borås Tidning, men jag antar att man gör det. Och man prenumererar på den och den inte kommer. Men se till så att du är någorlunda regelbunden för din egen del också. Långa uppehåll gör att dina följare tappar intresset. En iakttagelse är också att klockslag spelar roll. Har du någonting som du själv tycker är fördömt bra, som du tänker att twittra ut, dra inte iväg där klockan 3 på en eftermiddag eller klockan 10 på en förmiddag, utan vänta till lite senare, kanske sådär 7-draget på kvällen eller så, när flödet är som starkast. Då får det en mycket starkare effekt än när du väljer fel klockslag. Så har du någonting väldigt begåvat du vill ha sagt, ja, skit i det. Men så se till att använda rätt klockslag. Då kommer jag få bättre svung på det än annars. Inledningsvis där så sa jag att man skulle tänka igenom lite vem man vill vara, hur man vill vara på det här minglet. Men ändå så gäller det så att man försöker att visa upp lite olika sidor av sig själva. Är man älvsborgare, hur man nu kan vara det, yrkeskvinna, löpare, expert på pulled pork, en som gillar att lyssna på gamla plastskivor eller vad det nu kan vara. Visa de sidorna också. Det finns alltid några som är intresserade av det där och du knyter an till några personer till. Men kom ihåg hela tiden vem du är. Låt inte det andra, sidoordnade så att säga, bli huvudsaken. Men visa lite mer av dig själv än bara till exempel det professionella. Svara på frågor och haka på diskussioner. Alltså, envägskommunikation dödar effektivt intresset om du inte heter Barack Obama eller någonting sånt. Där duger det med envägskommunikation. Men för oss vanliga så handlar det om att vi är spelbara. Att människor kan bolla med oss, att vi svarar och att vi själva ställer frågor. Och ni vet ju, hamnar man bredvid någon på en middag eller så som bara talar om sig själv, det är inte särskilt kul. Utan det är bra om det finns en balans i samtalet. Att en person också ställer frågor om dig. Vad du gör, vad du tycker om eller vad det nu kan vara. Och att man får den där dialogen. Och samma gäller naturligtvis på Twitter. Ingen envägskommunikation, utan håll samtalet igång. Och börja det lilla, låt det växa till något större.
Någonting som alla märker som har funnits på Twitter ett tag, det är ju att allt som kan missförstås kommer att missförstås av någon. Och det finns en massa knäppskallar där ute. Och det är förstås lönlöst att argumentera med dårar. Och som någon har sagt, att du kan aldrig vinna en sån diskussion, för att de kommer att dra ner dig till sin nivå och besegra dig genom att de spelar på hemmaplan. Du måste tänka efter, vad har du för strategi för att punktera det här samtalet? Ska jag vara den vänliga som säger att fortsätter samtalet trots att det uppenbart inte kommer att leda någon vart? Är jag den som ska säga att jag tror inte att det här samtalet kommer att leda någon vart, jag tror att vi bryter här? Eller vilken attityd ska jag ha? För annars så kan du lägga ner jättemycket tid, och lite beroende på hur vi är som personer så påverkas vi också lite grann av den stämning som uppkommer också när vi kommunicerar på nätet. Och det där kan ge en tråkiga effekter om man inte har tänkt igenom hur man vill att man ska klippa det där. Var spännande, var intressant. Tyck till, ta seriösa debatter. Visa självförtroende omkring den åsikt som du har. Det bygger respekt och det uppmuntrar sådana som tycker som du. Och det finns många sådana, även om du möjligen skulle tvivla. Men uppträd schysst gentemot omgivningen. Jag tror att det betalar sig bättre än att vara en svinpäls på den här arenan, precis som på minglet. De som vi dras till är ju de som är sympatiska, intressanta. Inte de som är otrevliga. Det här har sagts tidigare, tror jag, under eftermiddagen, inte minst med hashtags, alltså att använda olika typer av knep för att haka på ytterligare information utöver de där 140 tecknen som får plats. Och Twitter ger ju inte bara plats för 140 tecken, utan det får ju plats oändligt många tecken om du länkar till någonting som tillför något. Bilder, man brukar ju säga att bilder kan säga mer än 1000 ord. Väldigt effektivt. Länkar till artiklar där tankar utvecklas som man själv tycker är bra eller tar avstånd ifrån är ju väldigt bra att bifoga, och hashtag som man då vill hänga med i en större diskussion som redan förs. Retweeta, alltså vidare sänd tweets från andra. Du drar nytta av andra. Du gillas av andra som retweetar dig. Eller som, alltså när du retweetar dem. Och du behöver förstås inte gilla innehållet, men du behöver tycka att det här är värt att läsas av flera. Det är bra. De kommer att, eller sannolikheten för att en som du själv har retweetat kommer att retweeta dig ökar ju dramatiskt om du har gjort det själv. För att få upp antalet följare tror jag att det är en bra regel att söka dialog med den som redan har många följare. Alltså har man bara kommunikation med de som har ensiffriga tal när det gäller följande, så kommer det att dröja ganska länge när man får fler följare. Men är det så att man lyckas haka på och få en dialog med någon som har större följare eller större antal följare, så är det en ganska bra idé, tror jag, för att komma vidare. Och sen tänker jag visa min sista bild i det här sammanhanget i alla fall, som handlar om att bra formuleringar betalar sig, och betalar sig alltid. Kortare är bättre, alltså avskalat är alltid bättre än det som man lindar in. Slagkraftiga formuleringar ger eko, använd gärna humor. En humoristisk twist får saker att bära oändligt mycket längre än om det bara är knastertort. Det är ett som är säkert. Och det finns det tusentals exempel på. Nu ska jag be om att få hjälp med att ta fram ett par grejer här som jag har resonerat om. Och ni kan ju sitta och klura på om ni har någon fråga under den här tiden. Men jag ska bara visa några små exempel på den kan langa ner en bit. Det var jättebra. Jag skulle egentligen visa den där, va?
Den där tweeten som ligger där, den använde jag när jag den 29 januari meddelade att jag tänkte avgå som partiledare. På väg till en presskonferens där det satt 50 journalister och som inte visste vad som skulle hända. Och det är inte utan en viss triumf då, va. Och det här gillar ju folk. Man ser ju det där, efter en kort tid så hade du över 1500 retweets på den tweeten. När man går förbi medianerna och går direkt ut till mina egna följare och berättar om vad som komma skall om några få minuter där. Den här artikeln, så det här är då en person som heter Niklas Strand och som kan ganska mycket om sociala medier, och han har här fångat upp en del av de saker som kan göra att det kan gå bra. Det är inte nödvändigt, men det kan gå bra på Twitter i alla fall. Så tänkte jag ta den andra bilden som är Emanuel Karlsten, en liten artikel om Twitter. Där jag pratar ju lite grann om hur man kan klippa. Ja, det så har han en här. Här var en vänlig person som skrev till mig en dag. Jag minns inte vad jag gjorde, men han skriver: "Du är Sveriges skönaste politiker." Ja, det är ju trevligt att höra. Jag svarar då: "Tack," eller vad man nu svarar på det. Säger han: "Tack blir nog bra. By the way, du handlade om mig på Konsum Dalvik för några veckor sedan." Aha, det var en stor dag. Påminn mig om det när vi träffas nästa gång. Det ska bli. Kom förbi imorgon. Jag är där 06:45 till 17. Du har väl ändå inget annat för dig. Då är värt att säga att Konsum Dalvik är alltså en konsumbutik som ligger ungefär en kilometer hemifrån mig i Jönköping. Och jag befinner mig vid det här tillfället i Stockholm. Kom förbi då imorgon bitti 06:45, och då säger jag: "Haha, tar du radions P1 och SVT:s morgonsändning åt mig då?" "Ja, fast då får du ta kassan på Dalvik. Annars blir det kaos. PLU-koden för bananer är 4011. Och då avslutar jag med 4011. Okej. Och det här har spridit sig jättemycket. Och den här killen är som jag nu har träffat i verkliga livet och pratat med. Han tycker att det var väldigt kul i alla fall. Men han har ju en primitiv humor. Här har vi en person som inte var fullt så munter. Som säger: varför, det här, jag hade skrivit något innan men jag minns inte vad. Varför inte snacka klarspråk? Det är islam det är fel på. Det är ingen religion. Det är en ideologi lik nazismen. Är du feg? Du använder just nu jordens sämsta argument. Man är inte feg för att man inte tycker som du. Snarare klok, svarar jag då. Och då säger han: det räcker med lögner och skitsnack från er politiker. Ni tror att vi väljare är dumma i huvudet. Vi vet mer än ni tror. Och då säger jag: nej, jag tror inte väljarna är dumma i huvudet. Detta sagt trots att jag har läst dina tweets. Han la ner konversationen där. Och det kanske var bra gjort. Men man får, jag tycker att det är viktigt att alla, den här killen, jag visste inte vem han var överhuvudtaget. Han jobbar extra på Konsum, på min Konsumbutik. Och jag tycker att det är otroligt viktigt att liksom ge några minuter åt den här personen. Inte strunta i att svara, ge några minuter åt den här personen. Det kostar nästan ingenting och du bygger en relation där. I det här sammanhanget är det också viktigt kanske att ge några minuter. Här hade man kunnat stänga ner naturligtvis om man ville också. Alltså strunta i att svara. Alltså säga att ska samtalet föras på den nivån så tror jag inte vi kommer någon vart. Vi stänger där. Men man kan också ge svar på tal. Och i det här fallet så tycker jag att det var ganska effektivt att göra på det viset. Om du ännu inte har prövat på så tycker jag du ska göra det. Tänk igenom de där grejerna som jag nämnde inledningsvis. Jag tror att går du in med ett visst mått av entusiasm så kommer du att få väldigt mycket tillbaka. Jag har fått otroligt många vänner som jag aldrig hade träffats utan Twitter eller andra sociala medier. Jag har lärt mig oändligt mycket
Och kan ni tänka på hur jag skulle ha varit här annars. Men jag lärt mig oändligt mycket under de här åren i dialogen med personer som kan väldigt mycket mer än jag på, inom sina respektive områden. Jag har hittat personer som jag kan ringa när jag möter ett problem på ett visst område för att de är väldigt duktiga på det. Det här jätteminglet är värt att delta i för att det ger väldigt, väldigt mycket. Det var vad jag tänkte säga. Nu återstår ungefär 10 minuter, tror jag. Överens om det? Är det någon tidspolis? Gott om tid. 2 minuter. Nej, vi har 10 minuter. Någon som vill säga något eller ställa en fråga? Varsågod. Hur mycket tid? Frågan var alltså, ni hörde inte hennes fråga. Hon sa så här, hur kan du vara så bra? Ja. Jag vet inte. Nej, hon sa alltså så här. Hur mycket tid lägger du ner varje dag? Det beror på, alltså det kan finnas någon dag när jag inte gör någonting. I meningen skriver, men jag följer nästan alltid. Men då kan man ju säga att hade jag, alltså jag är lite sån här nyhetsknarkare, så att hade jag inte pysslat med Twitter under den där stunden så hade jag förmodligen läst en tidning eller lyssnat på Ekot eller sett på Rapport. Så att jag ägnar en stund varje dag. Vissa dagar ägnar jag mycket tid. Det kan ha varit, åtminstone i mitt tidigare liv, när jag hamnade i, alltså som partiledare eller minister, hamnade i diskussioner som jag tyckte var väldigt viktigt att ta. Inte en gång för alla, för det gör man inte, men ta riktigt i botten. Då kunde jag ägna en kväll och bara sitta och twittra med dem som hade synpunkter för att förklara hur jag tänkte, och sen kunde jag senare hänvisa till den dialogen så att folk kunde gå tillbaka till den tråden och kolla. På det viset så vann jag förmodligen en del tid sammantaget. Men då gäller det att avsätta lite tid, och även om det blir sent på natten eller så, men för min del så har det fungerat bra. Hej, Eva Espe här. Jag har en fråga. Vi hörde förut när Britt pratade om att en del tycker ja, det är de här, ser lite grann ner på sociala medier. Jag tänker på dina kollegor, partiledare och så här. Vilka reaktioner har du egentligen mött av dina gamla kollegor som partiledare? Som man håller på, eller vad har de tänkt? Mm. Ja, men det har de nog gjort. Men det var nog kanske framförallt i början. Men sen har ju Annie Lööf finns ju på Twitter och är en väldigt duktig twittrare. Jan Björklund finns på Twitter och kan följas av alla och en var. Sjöstedt finns på Twitter. Åsa Romson och Gustav Fridolin finns i praktiken inte. Mer sporadiskt i alla fall. Det har nog funnits lite rynka på näsan från början, men idag skulle jag säga att det där nog har ändrat sig. Men vi är ju så väldigt olika som personer. Jag tror inte man kan säga att alla ska göra si eller alla ska göra så. Det här är ett medel för den som tycker att det är roligt och som tycker att man har någon slags fallenhet för det. Är det jobbigt så ska man ju lägga ner energin på något annat. Men tycker man att det är kul så är det väldigt, väldigt kul skulle jag säga. Hej, Anders heter jag. Jo, det finns ju en annan politiker som du är bekant med, Fredrik Reinfeldt, som i många sammanhang. Dels har jag aldrig aktiverat sig på Twitter, men dessutom så menar han att humor inte fungerar i politiken. Vilket han återkommande beklagar sig lite grann över, eftersom han då tydligen är rolig privat. Ja. Men hur fungerar humor för dig i det här sammanhanget? Stöter du på problem på grund av det? Eftersom du använder det som ett av huvud. Ja, alltså man kan ju säga att humor är ju ingen, alltså ger ju inte någon självklar väg till framgång. Jag menar, Fredrik Reinfeldt hade betydligt fler väljare än vad jag hade. Så är det bara att konstatera. Men alltså i min filosofi ingår att humor är ett väldigt bra sätt att kommunicera. Alltså när jag går upp här, jag börjar med att berätta om min bänkkamrat som höll det här anförandet om problemen med överbefolkningen i världen. Då är det så att hade jag inte gjort det så hade några av er suttit och tänkt, vad har han för skor på sig egentligen? Nu kollar ni på det.
Någon som säger, wow, jag har aldrig sett honom utan slips. Eller vad det nu kan. Man sitter och tänker, hur låter han egentligen? Eller vad det nu kan vara. Men berättar man en historia och vi skrattar tillsammans, då har vi samlats här. Allesammans är vid den här punkten. Och sen kan jag ta er vidare i min berättelse. Humor är ett fantastiskt sätt att liksom hitta en rätt frekvens att sända på. Och sen är vi tillsammans hela vägen, i bästa fall om jag lyckas hålla intresset uppe hela vägen. Jag tror humor är väldigt bra. Är det så att jag kan göra en poäng, alltså berätta eller förklara någonting med en humoristisk touch, så är det oändligt mycket bättre än om jag lyckas berätta och förklara samma sak utan humor. För man minns det lättare när det är humor med. Men det finns en risk i politiken. Alltså jag skrev där på en bild att allt som kan missuppfattas kommer att missuppfattas av några. Alltså politiken präglas inte främst av generositet och att man vill tro människor om gott. Utan det går ut att hitta det som skiljer sig åt och visa att de där andra är minsann riktiga skitstövlar. Och det gör ju att du löper en risk att få lite mothugg. Men jag tror att har man tagit sig igenom en viss nivå där så kan man hantera det där. Jag har själv, tycker jag, inte riktigt trampat igenom i meningen att jag har liksom gjort riktigt bort mig på humorarenan. Andra kan ha andra uppfattningar, men jag tror inte det. Det fanns en sajt som hette Imagine Reinfeldt, som jag tror drevs av några unga tjejer, eller möjligen någon ung tjej. Så alltså var bilder på Fredrik Reinfeldt och så jättekuliga bildtexter. Om, alltså, tänk dig din pojkvän när han får reda på att du var ute med din Nisse på bio igår, och så är det en jättedyster bild på Fredrik Reinfeldt och så där. Den där tyckte jag var väldigt kul, och så började jag följa dem. Och den skötaren av det kontot då blev lite exalterad över detta och skriver dör, och lägger en bild då som visar att jag dyker upp som följare på hennes konto. Varvid jag svarar då, gör inte det, då har jag ju följt helt utan anledning. Men de tyckte det var häftigt då att liksom regeringen börjar följa. Sitter kanske på en skola i Täby eller någonting sånt där, och så tycker de att regeringen börjar följa, det tycker de mycket. Men jag kan säga att Fredrik Reinfeldt som person är en otroligt rolig person. Detta går inte alltid igenom i politiken. För han liksom som statsminister och lite som person så garderar han sig för att inte missförstås, för att allt kan missförstås. Men det är ingen snack om att det är en väldigt rolig kille. Så är det. Annat. Hallå Göran. Man brukar ibland så här raljant säga att Twitter är lite en ankdam för politiker, journalister och foliehattar, och ibland så går de liksom ihop lite. Är det självklart som politiker att man ska vara i just Twitter, eller har du haft någon fundering, eller har ni haft någon diskussion om det skulle passa i andra kanaler bättre, eller, ja, eller varför liksom? Ja, inget sker av en slump, utan det är genomtänkt. Jag har, alltså under, just nu så finns jag inte på Facebook, men jag har tidigare haft den här idén. Alltså när jag var partiledare så gjorde jag så här att jag hade ett veckobrev som gick till alla som ville ha det. Det var i huvudsak partiaktiva eller starka partisympatisörer kan man säga. Men också en del journalister som ville följa vad jag skrev. Det här brevet skrev jag varje vecka till de här och var kanske en och en halv A4 sida eller motsvarande. Då tänkte jag mig att det här brevet skriver jag till min närmsta anhängarna i någon mening. Facebook använde jag lite bredare till folk som var intresserade eller sympatisörer, men de flesta var nog inte liksom aktiva i partiet eller så. Och där hade jag en kommunikationskanal som var lite annorlunda där. Och Twitter tänkte jag mig att där finns precis vem som helst. Där finns vänner, där finns fiender. Finns de som tycker jag är avskyvärd och de som älskar mig, mamma till exempel. Men det är en ganska blandad krets. Och jag måste finnas på alla de här tre arenorna.
Och då har det ju gjorts en del undersökningar från till kommer ihåg en artikel för ett par år sedan i Sydsvenskan där man hade tittat på vilka, alltså bland Twitter-användarna, bilden av vilka personer hade förändrats mest genom sociala medier. Och då var jag en av de personerna som kom väldigt högt på den listan. Högst ska man säga, vad är det att säga. Men alltså i meningen att folk hade en uppfattning men man följde mig och man fick en helt annan uppfattning. Och det var ju ett sätt för mig att liksom alltså kommunicera rakt till människor utan att ta omvägen via journalister som inte med nödvändighet skriver det som jag säger eller precis det jag vill ha sagt, utan ibland så är poängen också att missförstå det som kan missförstås. Men då liksom den raka kommunikationen förändrar bilden och därför vill jag finnas på Twitter. Ja, du kom in på en annan intressant frågeställning här, just det att du vill hoppa över på sätt och vis vill hoppa över journalistledet här, och det är ju ett av de problemen man pratar om nu vad gäller sociala mediers påverkan på samhällsklimatet och demokratin också. Just att man på något vis hoppar över analysen och eftertänksamheten, kunskapen, journalistiska kunskapen och källkritiken och så vidare. Ja, och det här fordrar ju en föreläsning om mastodontkaraktär, bara detta. Men alltså, bara för att det är granskat av journalister eller framfört av journalister är ingen garanti för att det är bra nyheter eller att det är allsidigt framfört eller opartiskt. Verkligen inte. Journalister är duktiga på sitt jobb naturligtvis, men låt mig bara berätta om detta. Novus, opinionsundersökningsföretaget, har frågat svenska folket: vad anser ni om svenska skolan? 70% av de som svarar säger att skolan är kass. Och så frågar man: ni som har barn i skolan, hur är era barns skola? 70% säger att skolan är bra eller mycket bra. Hur kan det här komma sig att man både tycker att skolan i allmänhet är värdelös, men just för mina barn så är den lysande? Ja, det beror på att vi matas med en bild medialt som inte behöver vara den sanna, eller åtminstone inte den hela bilden, utan det är bara en liten delmängd. Alltså du får inte en nyhet. Ikväll på Rapport kommer ingen att säga, möjligen kan någon säga så här: hund bet man. Men ingen kommer, eller det kommer de inte att säga. Utan de kan möjligen säga man bet hund. För det är en större nyhet. Det är en avvikelse. Och likadant när det gäller skolan eller sjukvården eller äldreomsorg, när man nu kan vara. Det som fungerar, det får inga rubriker. 99 av 100 tåg kommer i tid. Skrivs det om det? Nej, utan det är 100 som kommer sent som det skrivs om. Och det gör att vår bild av tillvaron blir ganska knasig. Den blir förvrängd. Vi tror att verkligheten ser ut på ett annat sätt än vad det faktiskt gör. Och många gånger så tar mediebilden blir sannare än den sanna bilden. Vilket är helt vanvettigt. Men det här skulle jag kunna prata jättelänge om, just detta. Och det är verkligen värt att diskutera. För att, som sagt, på Twitter finns också det här att om du har en disputerad person som med hjälp av länkar till 100 avhandlingar förklarar hur saker och ting ligger till, så dyker upp en dåre som säger: ja, men min mamma har sagt att så här är det inte alls ändå. Då väger den personens ord nästan lika mycket som den här med avhandlingarna. Vi får också sätta ett streck för, ja, för den här intressanta diskussionen. Du ska inte gå härifrån utan något Borås med dig. Hem till Jönköping. Och som du vet så är Borås en textilstad. Och du får en moderiktig väska från Textilhögskolan här. Ja, vad trevligt. Med massor med små Boråssaker med dig. Så varsågod, två datorer faktiskt. Tack så mycket. Tack.